Idag tänkte vi skulle prata om våra downpipes och våra motorsport-avgassystem. Och ni som varit inne på hemsidan har säkert sett att vi har rätt tuffa grejer där till Volvo-modellerna, framförallt dem. Men jag tänkte vi börjar med att kolla lite grann hur ser ett original downpipe ut, alltså med originalkatalysator och sådär. Och sen kollar vi på detta. Här har vi en original downpipe till en Volvo. En Volvo S60 och V70 och ja, den sitter ju egentligen hela vägen där. Detta är 60 mm här precis när det kommer ut ur turbon. Rätt så rejäl flex. Och sen sitter katalysatorn här nere. Men som ni ser så är det ju trångt lite här och lite där. Och 60 mm det är ju ingen höjdare om det är så att man ska ta ut lite mer effekt. Så då tog vi fram den här downpipen. Det är en 3-tums downpipe. Och en 4-tums katalysator. Riktigt rejäla grejer som vi använder i våra steg 3 trimsatser. Så de motoroptimeringarna som heter steg 3, de innehåller den här downpipen då. Riktigt bra flöde och betydligt mycket mindre mottryck. Sen finns det ju de som inte nöjer sig med det, utan det ska vara alldeles förskräckligt högt tryck. Minskat tryck. Och då tog vi fram den här. Det är en motorsport. Framtaget för motorsport. Så det är en 4-tums downpipe. Sitter ingen katalysator i den från första början. Men det kan man komplettera med. Antingen så stoppar man dit den här emellan. Eller så kan man sätta den efter då. Här är i princip inget mottryck överhuvudtaget. Och som ni ser så är ju anslutningen här otroligt kraftig. Och då har vi löst det hela genom att vi har tagit fram en fläns. Så själva bultförbandet sitter inne i röret istället för utanpå. Och det gör att man kan ha full diameter direkt efter turbon. Och 4 tum, den är alltså 100 mm den här downpipen. Så nej, där blir inget mottryck. Man kan tänka på det också att det är allmänna gaslagen som gäller. Så att precis en turboaggregat, den jobbar med de två trycken. Det ena är före turbon och det som är efter. Och där ska vara så stor skillnad som möjligt på de här två trycken. Så det får absolut inte vara, eller det ska vara så lite mottryck som det bara är möjligt efter turbon. Och då jobbar den som bäst. Och så fort man ökar volymen, då minskar temperaturen. Och det är det som allmänna gaslagen beskriver. Så att så fort man får lite volym på avgaserna, då minskar temperaturen också. Vi har ett alldeles nytt system som jag gärna vill visa. Det är detta här. Det är någonting alldeles extra. Det är till Volvo 740 och 940 turbo. Det är på 3,5 tum. Hela avgassystemet är på 3,5 tum. Sitter ingen ljuddämpare alls från första början. Men det kan man komplettera med om man vill. Så här kan man stoppa dit en ljuddämpare. Och de har vi färdiga också. Man får kapa här precis. Och så får man med de här fästena. Och vill man vara ännu tystare så då kan man stoppa dit en ljuddämpare här också. Alltså 2. Det finns utrymme för 2 stycken ljuddämpare. Avgassystemet är tillverkat i samma kromstål som vi normalt sett använder.
Det är ett rostfritt material. Det kan bli rött med tiden, men det rostar liksom inte igenom eller så. Men det har den här fördelen att det är mjukt. Det är inte så hårt och sprött som ett så att säga syrafast rostfritt. För det bryts gärna och det är nära nog omöjligt att böja. Om man sitter på en sån här böj, det är ju smått fantastiskt att man kan göra en sån snäv böj som det är här nu över bakaxeln. Det krävs att man gör det i ett kromstål då, som är tillräckligt mjukt. Och då håller det hur länge som helst. Det har låg vikt också, för det är ett tunt material. Så det lämpar sig väldigt bra till tävlingssammanhang. Om man ska köra dragracing eller någonting annat, någon track days eller sådär, så är det väldigt bra system. Där är i princip inget mottryck heller i ett sånt här. Något som kan vara intressant också att nämna, det är att när avgaserna kommer ut ur turbon, då före turbon så kanske vi har, låt oss säga 1000 grader. Och låt oss säga att vi efter turbon kanske har 600 grader. Då sjunker temperaturen ungefär 100 grader per meter. Så längst bak så har man kanske bara några 100 grader då. Och när man har så här biffiga rör, då sjunker temperaturen ännu mer. Det finns ju de som lägger avgasbandage här också på framröret eller downpipen. Och det kan man göra naturligtvis om det är så att man har någon omkringliggande saker som man behöver skydda i motorrummet. Så. Men annars, ju kallare, alltså ju mer man kan kyla downpipen, framröret, med fartvind och fläkt och så vidare, desto lägre mottryck blir det då. Så det kan vara bra att tänka på. Men gå gärna in och kolla där på vår hemsida. Vi har flera stycken motorsportsystem. Det ökar hela tiden. Och som i detta fallet så har vi nu mera även förvinklat avgashus på turbon. Så har ni stoppat dit en T16 eller en 16T eller en 18T eller en 19T turbo, då passar den här downpipen också. Eller om man har ett rakt avgashus som sitter original. Men gå gärna in och kolla på hemsidan. Vi har säkert någonting som passar er bil också. Och tveka inte och skriv era kommentarer. Vi läser dem allihopa. Och har ni några funderingar eller något häftigt projekt som ni vill beskriva, så det vill vi gärna höra talas om. Så, och vill ni få fler sådana här klipp i ert flöde, så måste ni naturligtvis subscriba. Ni måste prenumerera ju. Annars så får man ju inte fler sånt där i ert flöde då. Så likea och anteckna er för prenumeration, så ses vi.